Frälsningsarmén i Oskarshamn och en ny andakt härifrån i vår serie Fridtid. Och nu har det hunnit att bli tredje advent den här söndagen. Så ja, vi ska tända det tredje ljuset. Välkommen till oss. Temat den här söndagen, det är bana väg för Herren, Herren Jesus. Det är honom vi väntar på, och det är just den här väntan som vi stannar lite extra inför nu i adventstid. Och då vill jag läsa ett bibelord för dig ifrån Matteus evangeliets 11:e kapitel från och med den 12:e versen. Ända sedan Johannes döparens tid och fram tills nu har himmelriket trängt fram, och det finns de som vill få det att ske med våld. Lagen och profeterna har profeterat fram till Johannes, och vare sig ni tror det eller inte, så är han Elia som skulle komma. Lyssna, hör den som har öron. Vad ska jag jämföra detta släkte med? De är som barn som leker på torget och ropar till de andra barnen: vi spelade flöjt för er, men ni ville inte dansa. Vi sjöng klagosång för er, men ni ville inte sörja. Johannes döparen kom och går ofta utan mat och dricker inte vin. Och då säger man, han är besatt av en ond ande. Men människosonen har kommit och äter och dricker. Och då säger folk, se vilken frossare och drinkare. En vän till tullindrivare och syndare.
men vishetens gärningar ger ändå visheten rätt. Ja, att bana väg för Herren. Vad kan det betyda i vår tid? Just nu utanför fönstret här så går snöplogar och allt möjligt alldeles varmt. För det har kommit mycket snö. Och jag tänker hur svårt det är att ta sig fram på en väg som inte är skottad när det har vräkt ner massa snö. Det kanske kan vara en tanke att vi som kristna kan få vara vägröjare så att det inte ska vara svårt att komma till tro idag. Att det inte ska vara några hinder i vägen för att människor ska kunna finna Jesus Kristus. Johannes Döparen, han var ju en vägröjare. Och vi behöver vara vägröjare i vår tid. Den här texten, ja, den handlar ju om Johannes bland annat. Och den första strofen här, eller en av de första, så står det ju att lyssna, hör den som har öron. Och jag tänker att det är väldigt, väldigt sällan som man ser någon människa som faktiskt inte har några öron. Så jag tänker att det gäller oss allihopa. Vi behöver lära oss att lyssna. Att lyssna in andens röst i vår tid. Så att vi lär oss hur vi ska kunna hjälpa människor fram till Kristus. Och så handlar det ju också, det står i den första delen här, att himmelriket har trängt fram. Och det finns de som vill få det att ske med våld. Och jag tänker, där behöver vi också lära oss att lyssna in Herrens röst. Att lyssna in var människor befinner sig någonstans. Ingen av oss är speciellt förtjust i när vi blir påtvingade olika saker. Och kanske gäller det tron på ett specifikt sätt. Att vara lyhörd för var människor befinner sig, det behöver vi lära oss. Så att inte vi blir våldsverkare och försöker trycka på människor någonting som de inte frågar efter. Att lära sig att lyssna, men att också lära sig att kämpa trons goda kamp. Inte att komma med våld, utan att komma som en fridens budbärare med det goda budskapet. Sen så kommer vi till några barn som leker på torget och ropar till de andra barnen. Vi spelade flöjt för er, men ni vill inte dansa. Och vi sjöng klag och sång för er, men ni vill inte sörja, och så vidare. Och så talar man om Johannes, så att en del tyckte att han var besatt av en ond ande för att han gick ofta utan mat och drack inte vin. Och sen när Jesus kommer så åt han och han drack vin. Och då kallar man Jesus för frossare och drinkare. Hörrni, det är inte lätt att vara alla till lags. Så jag tänker så här, att vi behöver lära oss att stå fasta. Att veta vad vi tror på och att kunna stå fasta i det. I Psaltaren så står det bland annat att den som är fast i sitt sinne, den bevarar du i frid, Herre.
Och när vi har bestämt oss för någonting, när vi har bestämt oss för att följa Jesus och stå fasta, då får vi också vandra med frid i vårt hjärta. Vi kan inte kastas hit och dit och fram och tillbaka av olika lärovindar eller vad det nu än kan vara. Matvanor, vad man ska äta och inte. Nej, vi behöver lära oss att stå fasta. Ja, den här texten, den slutar med men vishetens gärningar ger ändå visheten rätt. Så jag tänker att vi avslutar där vi började. Att lära sig att lyssna. Hör du som har öron. Var och en är vi kallade att lyssna in Herrens röst i den här tiden. Vi får lära oss att möta människor där de befinner sig. Inte pådyvla någonting som människor inte är redo för. Att stå fasta i vår tro. Och när vi gör det, då tänker jag att vi får vara vägröjare. Vi får skotta vägen fri så att människor kan komma till Kristus. Vi ber tillsammans. Herre, jag vill tacka dig för att du har kommit. Och jag tackar dig för att du vill komma till varje hjärta. Du vill att varje människohjärta ska ställa dörren på glänt. För det är advent. Och du som är adventets kung, du vill komma in i var och ens hjärta med din frid. Tacka dig Herre för att du vill utmana oss i den här tiden att lyssna in din röst bland allt det andra som vill pocka på våran uppmärksamhet. Och låt oss, likt alla snöskottare och väghyvlar och allting, låt oss på olika sätt få vara med och röja vägen så att människor kan komma hem till friden, hem till gemenskapen med dig. Tack för att du välsignar den här veckan som också ligger framför. Tack att du vet hur mycket vi har att stå i. Du ser någon som är orolig för ensamhet och att vara isolerad. Men tack Herre att du vill komma och möta oss var och en. Amen. Och mänsklighet, ställ dörren på glänt. Det är advent. Det är advent. Det susar genom livets strid, en fläkt av kommer hit en människoson.
gästa vill vår boning. Han kommer ned till jordens grus med himlens kärlek, nåd och ljus, och bjuder oss försoning. Ett sken är nu i öster tänt. Det är advent, det är advent. Han kommer med ett sällsamt bud från kärlek. Så öppna.